Tjena alla legender! Idag ska vi göra ett riktigt galet experiment. Det är så här att för 10 år sedan så såg jag den här reklamfilmen. Want to get a flat, sexy stomach without struggling on exercise equipment or ever going to the gym? Introducing the all-new Abtronic X2. The secret is electromuscle stimulation, or EMS. It does the ab work for you, so you don't have to. Jag menar, hur nice hade det ändå inte varit att kunna ligga på soffan, ta det fett lugnt, bara kolla på lite Netflix och samtidigt få ett sexpack. Och jag menar, vem vill inte ha en sån här produkt efter den pitchen? Som jag sa på soffan, jag vill bara ligga där, chilla och få ett sexpack helt gratis. Med tanke på hur ytligt vårt samhälle är idag så är jag inte alls förvånad att jag känt ända sedan jag var liten att magrutor är någonting man ska ha. Och de här rutorna kommer hjälpa mig med alla mina problem i livet. Så som tjejer, kompisar och bli omtyckt. Med andra ord, magrutor gör dig lycklig. Men sen växer man upp och inser att så är verkligen inte fallet. Och nu, 10 år senare, så får jag se reklam från en liknande produkt igen. På Facebook, men även av svenska influencers, vilket jag tycker är helt sjukt. Och på en av de här profilernas Instagram så stod det: nu kan du sitta vid datorn och gamea och samtidigt få ett sexpack. Tyvärr har ju alla de här profilerna som har gjort det här samarbetet tagit bort sina bilder från Instagram. Jag letade som fan, men de har tagit bort det för jag såg det här i julas. Så jag är fett taggad att testa den produkten, för jag har gjort massa research, jag har gått in på Flashback, olika träningsforum. Men det finns inga faktiska svar om det här funkar eller inte, så jag tror att det kan bli en fett intressant video och roligt för mig. Med det sagt så har jag köpt hem en magträningsmaskin från internet och jag kommer köra den i 30 dagar. Och så får vi se resultatet. Funkar den eller inte? Vad tror du då? Jag tror att det gör ont. Kommer jag se ut så här efteråt? Det hade ju varit really nice. Alltså om det här är som de jag har hört talas om, så det här att det här ger alltså stötar för att dina muskler ska dras ihop, det gör ont som fan alltså. So the vinyl cover by gripping the pads. Aj! Jag sa ju det! Jag sätter den här på magen samtidigt. Det där var jag inte alls beredd på. Och jädrar. 12 minuter per one. Dra igång då. Det var ju inte så farligt, men det känns sjukt skumt alltså. Hela min mage pulserar. Jag tror man hör. Ja, det låter tuk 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 tuk. Och det är ljuden ni hör, det är som alltså stötar på varje av dem. Alltså det är många stötar i en serie. Nej, men jag tror att jag ökar den eller någonting. Ah, okej, nu gör det ont! Aj! Gör det ont? Nu gör det ont! Så just nu så känns det som ungefär att i New York när de står och borrar i... Aj! Ah, okej, nu gör det ont! Aj, nu gör det ont! Det där såg jätteskönt ut, eller hur? Men undra hur det såg ut i reklamfilmen. See the reactions of first time users. Feels amazing. As they try this breakthrough in fitness. Whoa, baby. Aj, aj. Oh. Oh shit, vad mina magmuskler drar ihop sig. Blir vad man ser det. Ah, okej, det här. Oh, det här gör jätteont. Alltså på riktigt, det här var helt otroligt. Tror du mitt läsk bränns bort nu? Ah, nu pickar det sån i min mage. Tyst det här. Det gör mer ont! Det gör mer ont! Mer! Oh my god, det syns! Sexpacket är på väg. Men jag känner inte direkt att jag fått någon träning, ska jag säga. Men jag vet inte, vi får ju fortsätta det här. Det här var dag 1 och får vi bara fortsätta till dag 30. Nu är det dag 2 på det här experimentet. Idag har jag träningsverk i magen sedan igår, vilket jag inte kan förstå i huvud taget. Jag som har varit så här sarkastisk och dissat den här produkten från första början, så jag är sjukt förvånad. Men som sagt, i dag 2, vi fortsätter utmaningen. Är det placebo eller är det bara så här, hur bra är träningsverken? Kommer vi få resultat? Det vet jag fortfarande inte. Nu ska jag visa er att det här är en riktig skräpprodukt. För det här är alltså så här, nu är det dag 8, tror jag. Den ska ju fastna här. Det har varit något klet här som är helt borta nu. Så jag kommer få tvungen att tejpa fast den här skiten för att jag ska kunna fortsätta. Och så får jag nog köpa en till, eller två till, för att jag ska kunna klara experimentet. Så jag säger bara återigen, köp inte den här. Dag 9 är ute i hunden. I hunden.
Dag 9 ute i skogen med hundarna och gains on som vanligt. Jag har tejpat den sjukt fint som ni kan se. Den suger ju. Men gains on mot magmuskler, höll upp säga, magrutor. Big 2020, dag 10, nu kör vi! Dag 11 allihopa och jag sitter här på en sten och gainsar. Jag har nu för första gången fattat att det här 4-3-programmet som jag kör just nu är det mest obehagliga. Alltså, det känns så onaturligt för magmusklerna spänns typ utåt. Jag vet inte om det är bra alltså. Alls. Och det sticks jättemycket i magen och... Aj som fan! Jag har precis snackat med Let's Feast allihopa så jag ska dra till Norrköping imorgon. Och jag antar att då får jag bara ta med mig den här lilla mysig grejen på tåget. Så det blir gains i Norrköping nu. Fan vad gött! Dag 15. Sitter här hemma hos Christian och magmys. Sitter en magmys med dig själv, mina andra ord. Alltså jag hatar det ordet. Jag har fått in det alltså. Men alltså gör det ont? Nu är det okej. Har du liksom gett något resultat då? Alltså jag har ju träningsverk. Ja, då funkar det. Jag antar det. Men jag tror det funkar lika bra att bara spänna och släppa magen också. Jag vet inte. Jo, men nu slipper jag göra någonting. Ja, det är sant. Okej, dag 16 med den här jädra apparaten, eller så. Jag blir rippad i alla fall, som fan, som ni ser. Du måste ju ha gain! Satan! Alltså, jag har fortfarande inte vant mig med den här smärtan. Och nu kanske ni undrar vad jag är någonstans, för så här har det aldrig sett ut innan. Och ja, vi har flyttat. Det är därför det är så stökigt framförallt. Men det absolut bästa. Jag har ett eget rum. Titta på det här. Det här betyder bara positiva grejer, att jag kan vara galen, kreativ och prata hyfsat högt utan att jag stör henne för mycket där ute där hon streamar. Där ser ni henne. Vill ni se mer av vår lägenhet så kommentera gärna det, för det var fett länge sedan vi gjorde så personliga videos. Men jag ska säga, sen jag började tejpa den så kände jag mycket mindre, man får inte alls samma kontakt. Det är en skräpprodukt liksom. Okej, dra bara, dra. Okej, jag försöker. Ah, den är nyköpt också. Ah, sluta! Dra! Aj! Satan! Dag 19, jag sitter här och klipper tillsammans med Topics. Vi multitaskar, håller på faktiskt och klipper den här videon som jag filmar just nu. Det har blivit så galet nice väder. Jag minns när jag började den här serien, då var det så här grått och äckligt väder. Nu börjar det bli bättre. Ni vet att den här drömkroppen kommer komma. Jag ser vad Beat 2020 slänger i väggen. Dag 21 och det är fortfarande gains on! Så vi kollar på film samtidigt som vi får värsta gainsen. Jag måste bara tipsa om den här serien. La Casa di Papel. Alltså det handlar om så här spanska bankrånare. Det är sjukt spännande och de är smarta. Så att det, wow. Ni måste se den här serien på Netflix, den är helt galen. Vi är på väg på en inspelning, men jag gainsar fortfarande. Dag 22 allihopa. Alltså vi är nära nu. Tror jag sett lite utveckling ändå, så det här ska bli fett spännande. Min favorit chicken tikka masala. Och samtidigt som vi ska äta mat så såklart lite gains. Vad tror ni om mig, va? Jag kommer i superform. Fatta hur rippad jag kommer vara efter den här måltiden och min workout samtidigt. Så nu är jag på filminspelning och det händer massa grejer i bakgrunden, som vi ser en kamera och lite grejer. Tror inte att jag glömmer bort grinden ändå på magen. Vi rullar på nu, det är några dagar kvar. Herman, tror du att jag kommer få resultat eller? Du tror inte det? Okej, Herman tror inte på mig, men jag tror på mig. Jag höll nästan på att glömma bort att köra den här idag, men jag har börjat nu. Som ni hör så Emma streamar fortfarande, jag vet inte vad klockan är. Jag kommer antagligen somna med den här maskinen på mig och sen så slutar väl Emma någon gång. Så jag hittar något helt sjukt. Tydligen så finns det gym där du får en hel dräkt på dig med massa såna här elektroder som tränar varje muskelgrupp. Alltså det ser helt sjukt ut. Varför kontaktar vi inte de här människorna? De är antagligen experter på området och kan berätta för mig om den här faktiskt fungerar. Samt att vi får testa deras utrustning. För tydligen så är det här jättestort i typ Tyskland och Italien med flera tusen gym. Så jag fick kontakt med en tjej som heter Kajsa och har bokat en tid. Var ska vi nu då? Nu ska vi till gymmet där du ska bli torterad. Vad vet du om den här? Jag har sett den här produkten. Det här är första gången jag håller i den. Vi har faktiskt till och med fått frågor till våra studios om just den här produkten. Och med din expertis, skulle du säga att den ger den träningen som den utlovar? Bara för att jämföra med hur våran utrustning ser ut och hur våran utrustning känns och hur den här känns. Men de känns väldigt torra de här.
Bältrådarna, jag kanske inte riktigt lika effektiv. Det måste vara lite liksom kladdiga, lite blötare. Det är lite A och O från en elektrod, att det ska finnas någonting som blöter. Om jag får säga vad jag tror, du kommer känna mycket, mycket mer av det vi kommer ge här. Tror du man kommer få det här resultatet som man ser på den här bilden? Ja, nej, nej. Jag tror inte att det där kan bli ett resultat. Alltså jag är jättenervös för det här. Jag har ju sett Konrad som har använt den här grejen på magen och det ser jättehemskt ut. EMS-träning är en träningsform som är alltså den mest effektivaste träningsformen du kan hitta på marknaden. Och det har att göra med att du tränar 20 minuter. Bara i 20 minuter? 20 minuter. Och hur mycket motsvarar det så här om jag skulle gå på gymmet? Upp till 3 timmars styrketräning. Åh, herregud. På de här 20 minuterna. Ja. Fattar man sparar tid? Du får så pass mycket kontakt med muskulaturen så att du kommer åt varenda muskelgrupp ända in, hela vägen in, där det är väldigt svårt att komma åt. Så att det man gör är att man får den här dräkten på sig som du ska få då. Vi kommer spraya lite vatten på de här elektroderna, på de här plattorna. Och det är för att det ska finnas kontakt på. Jag tänker typ så här barbecue då, tänker jag. För vatten med elektricitet. Kanske blir grillad. Tryck like redan nu, för om jag inte kommer ut levande så tar väl fan en like på videon. Och det ska sitta tight och det ska vara blött. Men det känns som att man ska ut och göra något farligt nu. Vi ska kasta mig ut från en bro. Ja, men det ser lite ut som att du ska hoppa. Du är såhär lite secret agent. Lite bungee jump känsla får jag nu igen. Det här är alltså dina hantlar för passet idag. Jag ska få träning av dina plastbollar här nu. Ja, det är dina hantlar. Spänner du muskeln och gör rörelsen. Och verkligen tar i. Ja. Det är där magin sker. Elektroder på framsida lår. Du ser det rött där. Ja. Vi har baksida lår, rumpa, mage, ländrygg. Om muskeln går i kramp, då är det för mycket. Ja. Men är du på snudden till kramp, då är det perfekt. Det är lite tortyr lite, här då med alltså, andra ord. Lite strax innan kramp, då är vi hemma. Bara färdiga, kör, gå ner och känn. Åh, oh, jävlar! Ej, det är som myror överallt! Hur känns det? Alltså, det är som myror som i min rumpa typ. Vad sjuk känsla! Där ja! Oh shit! På nästa. Hur känns det då? Berätta! Nej men det är jättesvårt, alltså, det går inte att förklara till dig. Alltså det gör ju inte ont. Kör. Jädrar! Du sitter på en vibrator typ, alltså det bara vibrerar hela röven. Oh jävlar, den där satt! Oh, den var god! Alltså det går ju inte att jämföra känslan, alltså det är helt annorlunda. Ja, det är för... Alltså vad fan! Alltså det ser jätteroligt ut. Ja, jag förstår det. Alltså det är så svårt att förklara. Ja. Alltså det är så konstig känsla. Det här är en träning som man måste uppleva. Ja, jag kan tänka mig det. I can hurt you like you hurt me too. Be too. Oh, det känns som jag flyger iväg. Oh my fucking god. Då kör vi på en. Flyger? Jag känner mig som en Mario Kart bil typ som åker runt. Väldigt luddigt. Och så är jag helt nöjd. 4, 3, 2, 1 och där var det mål. Oh my god. Nej men alltså på riktigt. Den sista nu. Det kändes som jag åkte runt på golvet som en radiostyrd bil. Varför då? Hur? Nej, det känns som att man åkte runt, jag vet inte. Som fart. Det känns nästan som att man svävar. Ja. Det blir som att det känns som en vibration. Så för att förklara den här känslan. Det är typ som att du har myror i kroppen. Samtidigt som det hjälper dig så gör det svårare. Det gör inte ont alltså. Det nej! Det ser ju jätteintensivt ut. Hela du svettas ju som en gris. Jädra, det var helt sjukt alltså. Men det går inte att jämföra med den här lilla manicken jag har. Alltså. Det är så, ja. Det här är ju 75 000 gånger starkare. Alltså. Alltså ni måste testa det. Det här är helt sjukt. Jag är endorfinkickad deluxe nu alltså. Nej men shit, vilken känsla. Jag är helt... Det var sjukt jobbigt. Men det känns inte allt nu, för man är bara typ glad, pumpad, jag är här uppe. Jag valde att testa. Jag är jättenervös, alltså jag är galen som valde att testa det efter att se Konrad kämpa sådär. Men de sa att han skulle ta det mycket lugnare än mig. Tydligen så har han liksom gått hela vägen upp till 100% för att han liksom klarade av det. 2, 1, och så jobbar vi. Såja. Då kommer in pulsen, känner du det? Ja, gud ja. Det skakar hela kroppen. Det är jättesvårt att förklara, men det vibrerar. Alltså det gör verkligen inte alls ont. Jag tycker att det var lite överdrivet. I tried written down the words to say. It is time. I've been waiting 5 days. Jag tyckte ju nog mer normalt. Man kanske gör som en otränad person. Det gjorde inte alls ont. För jag tänkte typ att det skulle göra ont. Men att folk säger att men det gör inte ont. Typ som när man tar spruta. Det är bara vibrationer så här. Ja, men det var faktiskt helt rätt. Det gjorde inte ont. Och nu man bara, oh! Huvudet känns helt lätt alltså.
Så nu tänker jag att proffsen här ska få känna på våran lilla manik här. Alla de här dyra grejer från Asien liksom. Vet. Jag vet inte vad jag ska förvänta mig. Hej, vet du det? Som jag är på. Du måste prova. Nu beskriver du känslan. Det är inte så skönt. Alltså det är typ sticks. Men det är ju inte skönt. Nej, det går inte att jämföra de här två. Alltså, nej, det är inte skönt. Det här är bara osoft, jätteosoft. Alltså, det är... Nu är det 2 dagar efter träningen, den här EMS-träningen på gymmet. Fett besviken igår alltså. Så det är därför jag filmade inte ens då. För jag tänkte så här, jag har inte fått någon träningsverk whatsoever. Men idag... Alltså jag har träningsverk överallt. Alltså det är helt sjukt. Jag kan knappt gå. Jag kan verkligen tipsa om det här EMS-grejen alltså. Den var helt galen. Jag kan verkligen rekommendera EMS-träning, alltså på riktigt, ni fattar inte hur stel och träningsverk jag har idag, alltså det är helt sjukt. Minnesvåg, jag kunde knappt gå. Så om ni vill hitta en ny träningsmetod eller bara liksom testa något annat eller ni hatar gym, kan jag verkligen rekommendera EMS-träning. För att det är en upplevelse bara i sig att gå på det, för att det är en sjuk känsla. Jag snackade ihop med Mikaisa, efter när jag bokat ett första pass så får ni till gratispass. Så ni bokar ett, betalar för ett pass, men ni får 2. Vilket är asnice. Jag kan säga att Emma och jag kommer gå dit igen. Både Emma och jag försökte beskriva känslan och det går inte riktigt, man måste uppleva det. Och sen alla endorfiner efteråt. Och det här är för även om du är vältränad eller helt ovältränad så funkar det här på alla. Det är det jag gillar också, att det är så tidseffektivt alltså. Nu har det gått 30 dagar och det är dags för upp till bevis helt enkelt. Hur tror du det har gått? Jag kan inte tro på det, nej. Alltså helt seriöst, alltså det kan inte. Inte en sån här liten grej. Den där dräkten var coola, men nej, jag tror inte på det. Så du får bara visa. Om den inte funkar så kastar vi den åt helvete. Ja, alltså. Bladras. Vi börjar med så här, okej. Så har jag fått en platt och sexig mage nu, som då säger reklamen. Ja, dra upp då. Jag drar långsamt. Nu drar jag i magen. Du har ingen magrutor. Alltså, ser man någonting? Jag spänner inte, ser du någonting? Nej, men alltså, man känner ju, men du har ju fortfarande inte blivit av med fettet. Liksom. Får man träning av den? Jag skulle säga svar ja. Kanske om du är pinsmal, har typ så här, vad är det, 10% kroppsfett. Ja. Så kan det säkert ge träning, men sen, alltså, vi tränar ju inte här. Nej, men det gör ju